Nej. Beklagar. What's up guys? Day number one. Massa helt förstörd. God dagens. God dagens. Mina vänner. Det är Joris. Gojt. Så det är mer? Yes, god dag, god dag. Yo! Då är vi tillbaka. Då är vi på väg mot playan. Klockan är cirkus 11:30. Jävligt varmt. Vi har vår reseguide. Janne Åke. Janne Åke. Det är väl en timmes vandring, jag tänker. Ja, här har vi tre ståtliga. Tre ståtliga gubbar. Ja. Nej, men så vi... Jag vill tillbaka till Svedan alltså. Tillbaka till Svedan? Ja. Ja, men vad fan, vi vandrar på helt enkelt. Ja, det gör vi. Så kommer vi tillbaka när vi är i playan. Det är väl bra. Kanonkall. Änglig på playan. Är det sant? Det är sant. Vi är här nu. Det tog 2 timmar. Ja, det tog fan 2 timmar att gå. 20 minuter, men... Ja, fy fan, vad dumt. Änkan har redan hoppat ner. Kolla på det här stället. Han får tröjan alltså. Han får... Kolla på det här stället, det är mäktigt alltså. Åh. Oh. Sen blir det väl en carbonara när vi tar det här. Carbonara. Ska softa här ett par timmar, tror jag. Ja, oh, fan, sova hela... Fan. Jag tror vi bor här nu. Ja, men bor det 57 grader. Ja. Så. Nej. Nu är det dags att bada. Ja. Jag kubbar nu. Boys! Nej, det var en sten! Fan, vad fan är det simmar? Fan. Det är nästan lika klart som Fyrsjön alltså. Ja, nästan som Fyrsjön. Kom inte. Kommer inte. Vad gör du? Vad ful du. Kom. Hej, kom. Ni kommer skvätta på dig. Akta stenarna bara. Kom nu. Nej. Vad håller du på med? Vad är det för jävla clown? Han tittar dina strätt. Fan, som är du? Jag måste gå och slänka. Duktig! Dra inte rasten. Jävlar vad den drog! Helvete! Nu mäter jag alltså. Kör på lite musik eller? Ja, gör det bara. Jag får smacka. Oh. Får jag en bombe? Mm. Nej. Ge mig en bombe. Oh. Här bränner du. Oh. Mm. Här har vi en. Vill du dinka macka då? Nej, min sjuka. Oh. Fan. Nej, det är ner och skriva en skål. Kolla min väska. Skål. Det kan vara riktigt läskigt också. Joho. Vi höjer våra glas. Skål! Skål! Vi ser om vi kan hitta en till manet kanske. Lite en till manet här någonstans. Ja, det har varit en del. Du har blivit lite hungrig. Jävla röda tår du har fått. Ja. Det är varmt. Ja, det är vackert. Vänta, vi kör trio. Vänta. Ska vi köra sinkade? Ska vi köra sinkade? Och sen hoppa in bara. Va? Jag fyller. Nej, men man vill ha på sinkade. Ja, men... så här. Det här. Okej, men stå bra, kör då. Helvete! Vad fan, de är galna! Jag är redo. Det var ju whack! Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Men, akta!
Ja. Okej. Before? No, because I know it's brand new. Yeah, that's true then. Sure. Första storhandlingen då? Ja, för jävligt. För jävligt var det. Ja, jävlar. Påsarna är fulla. Det är carbonara och bred. Stänker och carbonara. Ja, det är det som vinnande koncept kanske. Nej, men nu... Ja, nu får vi hemåt alltså. Ja. Vi syns ett hål. Det gör vi, det gör vi.